Välkommen till Enkelbok. Låt oss lära oss hur man bokför ett kvitto från en banktransaktion i Enkelbok. När du loggar in på Enkelbok kommer du först till översiktssidan. För att komma igång, gå till fliken bank- och skattekonto som du hittar i panelen på vänster sida av skärmen. Hovra över de 3 prickarna bredvid transaktionen och klicka på knappen bokför. En dialogruta kommer att visas. Klicka på knappen för filuppladdning för att ladda upp ditt kvitto. Välj den lämpliga bokföringsmallen för kvittot. De återstående uppgifterna fylls i automatiskt. Granska informationen och klicka på knappen bokför för att bokföra fakturan. När kvittot är bokfört kommer ett verifikationsnummer att kopplas till banktransaktionen. För att visa din verifikation, gå till verifikationer under fliken bokföring. Klicka på plustecknet för att expandera och se detaljerna. Om du har några frågor eller behöver ytterligare hjälp, vänligen kontakta vårt supportteam.